Jag kan säga från hjärtat att IT-chefer, det är fan vår tids stora hjältar. Det finns ingen som har ett så otacksamt yrke. Världens största arbetsbelastning, världens jobbigaste jävla krav har man ställa på sig. Och man måste hela tiden leverera. Och den här statusen som var förr i tiden när det var liksom, vad heter det, Ikon Media Lab och Spray och Framfab och allt det här. Den finns ju inte längre. Det är ju inte så att en IT-arbetare nu för tiden har den här guru-funktionen. Jag kan göra en hemsida, flytta på dig. Bara, åh, förlåt, tack så hemskt mycket. Det är ju inte, finns ju inte den grejen, finns ju liksom inte kvar. Att liksom som var så på 90-talet att trafikpoliser bugade när liksom IT-chefer körde mot rött ljus. Den finns, den statusen är inte riktigt kvar längre. Och det är väl det att allting är IT. Allting är IT. Det är inte rimligt att kalla det för ett specialområde, utan det är ju det som är det normala. Allting är IT. Och om man ska ha någon speciell chef på jobbet så borde väl det snarare vara typ en IRL-chef. Det här är Staffan. Och om ni har några frågor som rör verkligheten så bara knackar ni på där. Hans dörr står öppen. Det måste ju vara där någonstans kon klämmer också. Det finns så mycket vanföreställningar just om IT-chefer, det här med man vill liksom inte, man tycker att man kan själv. Ja, men jag har ju en telefon och en dator, vad fan, jag behöver väl inte honom. Det här fixar jag lika bra själv. Det är väl den där grejen liksom, att man tänker att vadå, jag har ju fan 800 följare på Instagram. Jag tror nog att jag kan styra upp våran databas rätt bra själv. Som att, eller hur, den där prylen. Och att den enda gången man går, verkligen knackar på och vill att IT-chefen ska öppna, det är när man vill att han ska säga nej. Man ska tvinga samarbeta med någon i Finland som man inte gillar. Bara, du, vad heter det? De tycker att jag ska jobba här över, vad fan heter det? Dropbox. De vill att jag ska jobba över Dropbox med en kille i Finland här. Det är väl inte så bra säkerhetsmässigt. Jo, säger IT-chefen det. Det ska väl inte vara något problem. Bra, då säger jag det. Att du hatade det och att du förbjuder det. Tack så mycket, det var bara det jag ville. Men jag tror folk i allmänhet, vanligt, enkelt folk, inte jag utan allmogen, jag tror att de har problem att se det. Jag tror att det är lite en sån här vag bild av, ja, vad är det de gör egentligen? Det är därför det blir lite så här trevande liksom mingelsnack, eller hur? Jaha, ja, du är ju IT-chef, ja just det. Men du, då kanske du skulle kunna hjälpa mig och tala om, är det en bra idé att växla in hela min förmögenhet mot såna här bitcoins, tror du? Det är inget snack om att ni sitter på nyckelkompetens, och ändå är det inte riktigt alltid som ni får sitta i ledningsgruppen, eller hur? Det är lite som att vara pilot liksom, och så får man inte sitta inne i cockpiten. Nej, du ska sitta med passagerarna där bak. Det är han, stewarden Olle Johnny, han med parfymvagnen. Det är han som ska köra flygplanet. Du kan skrika hur mycket du vill där inne. Olle Johnny har bestämt sig för att inflygningshöjden till Paris är 25 meter över marken. Det är bara att kolla. De bestämmer grejer utan att fråga. De kommer i ledningsgruppen, kommer bara, du, vi har bestämt att hela verksamheten ska vara online här nästa sommar. Nej, det kommer inte gå så. Så bokhandlarna också, nu är det bara internet som gäller. Bokhandlarna. Men vad fan, vi har ju en skidbacke. Fatta det att ha som jobb att bada i ett hav av idioti. Fatta det att vara en IT-gubbe eller gumma som har gått liksom på KTH, Chalmers eller LTH i åratal för att bli bäst på det man gör liksom. Och så blir man bara, får man ett jobb där man förväntas vara liksom en kundtjänstgubbe. Så, kunden har alltid rätt. Det är ditt huvudsakliga mål att komma ihåg, att kunden har alltid rätt. Hela tiden kommer det människor bara, vi vill ha något idiotiskt. Bara, varsågod, här får du något idiotiskt. Vi skulle vilja ha aerodynamiska skrivbord, kan vi få det? Ja, det är klart. Det är ju därför jag har gått och utbildat mig till ingenjör, för att ni ska få aerodynamiska. Du menar ergonomiska, eller hur? Nej, aerodynamiska. Sådana som går och hissar upp och ner, som man har en sån här ståstol till. Du vill väl inte att vi ska få elallergi? Nej. Ja, men jag skriver upp det här då. Aerodynamiska skrivbord skriver jag här på min lapp som jag sen doppar i gift och äter upp. Så fly. Mitt tips till dig som är IT-ansvarig på ett företag idag och som har världens mest otacksamma jobb. Mitt tips till dig är att ta företagskortet, gå till en bankomat, töm bankomaten på pengar. Fly till Honolulu, lev livet. Det är mitt tips. Nu, ställ upp, gå nu, gör det nu.
Och sen ska vi andra berätta för hur det gick för det där företaget som ni har det där otacksamma jobbet på. De kommer inte märka att ni är borta. Kanske inte, i alla fall på ett par, tre timmar. Sen är det dags att starta om routern och då jävlar, då är det så här. Hur gjorde man det här? Och så bara de slita sig tå innan klockan är fem och de kastat sig ut från balkongen allihopa. Frågor? Är det någon som är IT-konsult förresten? Jag vet inte, där har jag ju fördomar kan jag säga mot IT-konsulter. Jag tänker mig att det är liksom en IT-chef som säger upp sig och så börjar han komma tillbaka till sitt gamla jobb fast han är bara där några timmar i veckan. Han kommer dit liksom på onsdag förmiddag och välter ut en kopp kaffe för att folk ska komma ihåg att han har varit där. Och sen sprider han lite förkortningar. Du klappar honom på knät. Är du IT-konsult? Är du en sån som har du börjat skicka fakturor i A3-format bara för att alla pengarna ska få plats? Det är en riktigt bra idé. Nej, men du vet, vi har ju köpt en liten jott här i Stilla havet. Herregud. Det är alltså hela den här förkortningsgrejen. Du vet att jag tänkte ansluta modul KKAF här till enhet KOK 2. Du menar att du ska sätta på kaffe? Ja, så kan man ju säga om man vill banalisera ner det till en apas nivå. Hela tiden förkortningar. VAN, LAN, IP, PHP, BCB. Man bara, du, jag hör bara konsonanter nu, IT-gubben. Kan du vara snäll och knipa mig på kinderna så jag vet att jag har känsel för jag tror att jag kanske har fått en stroke. Det är någonting med förväntningarna, är det inte det? Det är någonting med förväntningarna på att teknikutvecklingen ska gå lika snabbt hela tiden. Att det ska bara vara fetare och fetare och fetare för att man köper en dator. Så bara, va? Kan den inte trolla? Va? Har den inte batteritid som är 4 år? Va? Man bara tror att det ska bli fetare och fetare och fetare. Och jag menar, om man tar sig för 10 år sedan, 15 år sedan, då var man ju skitklar. Man hade så här ISDN-uppkoppling, eller hur? Någon kunde ringa Heta linjen samtidigt som någon annan porrsurfade. Det var man ju, tyckte man var hur fräckt som helst. Nu får man ju fan spel om man glider under 8 megabyte per sekund. Eller megabyte eller megabit? Va? Megabit. Ja. Det heter faktiskt megabit då. Nej, men förr, då var man glad om man hade ISDN-uppkoppling. Man kan ringa och surfa samtidigt. Wow, sa man då. Nu blir man tokig om man glider under 8 megabit per sekund. När man plockar liksom trattkantareller i Jämtlandsskogarna. Då blir man så här, vad fan, det här är ett jävla u-land. Varför sparkar pappa på kantarellerna? Varför kastar han kottar på ekorrarna? Nej, han har dålig täckning. Oj, vad hemskt. Vem får ta den? Vem är det som får skiten för den? Det är IT-avdelningen. Bara, hallå? Hallå? Du, jag hade jättedålig uppkoppling när jag plockade svamp. Men vad ska du ha det till när du plockar svamp? Ja, för att tala om för dig att jag hade dålig uppkoppling. Barnen blev faktiskt jätteledsna. Det är inte alla IT-chefer som är bra. Det är klart det finns en eller annan som kanske inte har fått jobbet på ren kompetens, på rena meriter, utan det är lite så här, hon heter ju faktiskt Nova barnbarns ägardotter, den här nya IT-chefen. Man får en känsla av att hennes morfar bara inte kunde ge henne jobbet som liksom ekonomichef, för att då skulle hon ställa till med lite för mycket skada. Men IT-chef tycker bara, hej, jag heter Nova, idag ska vi prata om sociala medier. Vet alla vad content är? Ja, det är när man fotar sin mat eller talar om vad man har varit. Det finns ju sådana. Det är klart det finns fler skräckexempel. Det är klart att det finns liksom, han IT-chefen på Nacka kommun, ni vet vem det är. Han, som de kallar för Darth Vader. Alla vet att det går inte att komma till honom med klagomål. Han ska vara där inne själv och man får inte gå in. Det är liksom, nyanställda människor kan ibland göra misstaget och gå dit och tala om att deras mail har fastnat i utkorgen i flera veckor. Det de inte vet är att han med ren jävla tankekraft kan strypa deras uppkoppling till 0,2 kilobyte i veckan. Det finns ju sådana. Det finns självlärda typer också som fick sin liksom IT-utbildning på 90-talet. Ni vet de som går runt med ett mobiltelefon i hölster. Ni vet. En IT-chef som har rutig kortarmad skjorta och går runt med mobiltelefon i hölster. Det är ju lite varning på det. Jag ska vara på den här ledden. Inte längs med benet för det anses skrytigt. De ser det som sin främsta uppgift att lugna personalen. De är som Johnny. Är du IT-chef på något företag? Ja, det är du. Jag vet vad det är. Åh, de är som Johnny. Jag får se. Har du mobilen i hölster?
Nej. Det hörde ni fiken. Ja, men det är en Nokia. Nej. Nej, det var en smartphone. Ja, ja. Min. Men din pappa, han var IT-chef på fjället. Han höll masten på raka armar i snöstorm. Sänd genom mig! Jag kopplade in och jag lindade in kroppen i stanjol. Sänd genom mig! Deras jobb är att lugna ner de här IT-cheferna. Deras jobb är att lugna ner personalen. Nätverket har legat ner hela eftermiddagen. Ja. Och det är bra det. Det är inte nyttigt att vara uppkopplad jämt. Det är de som stänger av en massa grejer också. Funktioner och applikationer och skyller på säkerheten. Det är de som tvingar. Man bara, min touchen på min tjänstetelefon är avstängd. Varför det? Ja, det är för inte du ska hålla på och pilla på den så blir repig. Aha. Men den här teckentolken som ni har hört in till konferensen, varför han boxhandskar på sig? För att han inte ska berätta några hemligheter. Det här IT-avdelningschefen Johnny, jag ska bara tala om ett säkerhetsmeddelande. Vi har strypt mikrovågsugnen till 100 watt nu på grund av att Agneta ska slippa ha foliemössa på sig när hon har möte. Och det betyder att den lasagne som ska ätas på onsdag bör redan börja tinas på måndag morgon. Och sen har vi lite begränsningar i vad man får skicka för bilagor. Det är bara JPEG och bitmap som är tillåtet den här veckan. Och så är det nya koder till toaletten också. Nya koder är litet X, stort Z med accent över. En asterisk, en liten obelix. Och ett F som är italic och tjockt. Det här är alltså typsnittskänsligt. Det ska vara Comic Sans serif, annars kan ni inte kissa. Slut på meddelandet. Det finns ju såna också. Jag bara säger, det finns ju såna gubbar också. Man vill ju satsa på vissa grejer. Vi ska ju satsa på bra uppfinningar, bra teknik. Och ska vi skita i de dåliga? Men vem ska bestämma det? Dalai Lama? Vem? Jag vet inte. Man ska bli en objektiv röst. Eller någon sorts världspappa som kunde vara vis och klok och peka ut. En Johnny som kunde säga, det där ska ni inte hålla på med. Det är skit bara. Det verkar inte vara något bra. Den tycker jag inte ni ska köra på. Nej, tack så hemskt mycket för din klokskap. Hörrni, ni har varit en underbar publik. Jag hoppas att vi träffas igen. Tack så hemskt mycket för idag. Hej då.